har vi Agnes Larsson som tar sin första årsseger med den här segern. Ja. Hur känns det? Det känns helt fantastiskt. Det förstår jag. Och Selfie Brodde gör den första starten i Svante Erikssons regi där du är högst delaktig i. Ja. Hur bra känns det att få inleda så här? Det känns sjukt bra. Selfie så jäkla fin. Hur är han? Hur är det att sitta upp bakom? Han är ju en rutinerad montéhäst. Hur är han att rida? Alltså, han är en väldigt enkel att rida på ett sätt. För att han är så himla snäll. Han tänkte i för mycket och han liksom tar i när det behövs. Så han är väl en sköning. Hur var loppet att rida idag? Om du tar oss igenom från start och sådär. Men jag tyckte att det var ändå enkelt. Vi kom till ledningen. Sen var det bara fortsätta det spåret. Hur kändes det över upploppet då? Var du orolig? Ja, så lite. När jag hörde dem där bakom. Men samtidigt inte, för han svarade jättemycket när de kom bakifrån. Så det var ändå enkelt. Mm. Vad säger du om framgångarna som stallet har? Hur bra trivs ni tillsammans och nu när ni är på Hans-Ove Sundbergs tidigare gård då, och har fått en del hästar från hans träning sen tidigare? Ja, nu vi trivs väldigt bra och hästarna trivs bra också, verkar det som. Ja, och ni har riktigt form på stallet. Ja. Ja. Stort grattis till den här segern. Tack så jättemycket.